Hej, jag heter Lars-Erik Appelgren och är professor emeritus i farmakologi inom veterinärmedicinen. Och jag sitter här med ett litet ståndkärl. På etiketten så står det Oleum rosmarini, om man uttalar förkortningen. Och det kommer från det så kallade boskapsapoteket som finns på det veterinärhistoriska museet i Skara. Det ligger på samma plats där den svenska veterinärmedicinens fader Peter Hernqvist startade den första veterinärutbildningen i Sverige. Och han anlade också ett boskapsapotek, för han tyckte att det behövdes för att tillgodose hans veterinära verksamhet. Oleum rosmarini är inte helt entydigt. Det kan betyda olja från rosmarin, det som vi känner som den vanliga kryddan. Men det kan också vara olja från Rosmarinus sylvestris, det vill säga rosmarinen från skogen, som namnet betyder. Och det är högst sannolikt att det är fråga om. Därför att i farmakopén på den tiden, Pharmacopoeia svecica, så finns den upptagen just som Rosmarinus sylvestris. Där står det Rosmarinus sylvestris, Ledum palustre, Skvattram, Sverige, kärrväxtbuske, blad med blommor. Men det finns också Rosmarinus officinalis, men då står det Sydeuropa, odlad buske. Och det ligger då närmast till hands att tro att det är den inhemska rosmarinen det handlar om. Det var ju rätt svårt att få tag i den medelhavsodlade rosmarinen. Och hur använder man då skvattram? Ja, om vi vänder oss till samtida källor så skriver till exempel Linné i sin Svenska flora: löss hos nötkreatur och svin fördrivs genom tvättning med dekokta växten. Grenarna fördriver vägglöss. Destillerad olja med björkbark ger ryssläder dess doft. Använd vi ölbryggd istället för humle förorsakar den svår huvudvärk. Och så kommer något motsägelsefullt. Destillerat vatten på växten, ett utvärtes användbart medel mot huvudvärk. I Västergötland används infusionen på växten som ett medel att lindra kikhosta. Mal och skabb fördrivs genom tvättning med dekokt av växten. En annan samtida är ju den kloka och förståndiga hästgubben, eller konsten att känna hästars natur, skötsel och ans, sjukdomar och läkemedel, samlad ur gamla visa mäns skrifter och kloka gubbars uppgifter, i synnerhet till allmogen, samt dragoners, ryttares och kuskars tjänst. Där skriver man: koka skvattra i dricka och tvätta hästen med spadet. Brukades därvid gräset istället för sudd. Skulle man i denna dekokten tillägga en aln långtobak är verkan så mycket säkrare. Och det känner vi ju till från nutida insektsmedel att tobak, det vill säga nikotin, kan användas just för att döda insekter med. Peter Hernqvist själv, som anlade det här apoteket, han skriver i en handskrift som man kallar So Pharmacologica på det här sättet. Hans handskrifter är lite svårtolkade, men det går med lite träning att lära sig läsa. Han skriver Ledum palustre, en liten buske på sanka ställen, ser ut som rosmarin, luktar starkt, dövar och smakar bitter aromatisk sammandragande. Därav destilleras en stinkande olja. Vattenextrakt smakar söt först, sen bitter, sist sammandragande. Det hartsaktiga är bittert sammandragande. Det är dövande, blodrenande, svettdrivande, smärtstillande, lindrigt avförande och något kräkande. I utslag brukas in- och utvärtes, i fårkoppor med kikhosta. Stora kreatur gives drachma 1 och så vidare, eller ut infusion dubbelt.
Löss drivas av dekokten, varmed tvättas. Även läggs örten i båset under kreaturet. Och det är ju intressant att se att en gemensam nämnare är just användningen mot insekter och parasiter. I sin text så skriver Hernqvist att det är sammandragande. Och på den tiden så menar man att det är att man ska använda det vid inflammatoriska tillstånd. Och han skriver så här: understundom är fibrernas och rörens slapphet orsak till vätskornas stockande. Det är alltså humoralpatologin som finns med här i bilden. I en uppsats från 1995 visar Tunon och medarbetare att skvattra faktiskt har en viss hämmande effekt på inflammation. Sannolikt är det karvakol och ursulinsyra som är de aktiva substanserna och som senare av andra har påvisats i skvattran. Och man kan fortsätta och fundera över den här inflammatoriska effekten. Och den finner man ju att utvärtesbehandling görs ju idag med till exempel olika antiinflammatoriska medel av NSAID-typ. Och då smetar man salvan på olika ställen på kroppen där det gör ont. Man kan alltså tänka sig att en viss lindring kan Hernqvist ha fått när han använder den på det här sättet. Men det mest framträdande är ju den insektsrepellerande eller avdödande effekten. Och det finns studier som stöder det. Och på 2005-2006 så finns det en Uppsala grupp som har visat att extrakt från skvattram ger en insektsrepellerande effekt, det vill säga skrämmer bort insekterna från huden. Men så sent som 2020 har en polsk grupp visat att en speciell substans, ascaridol, har visat sig verkligen ha en insektsdödande effekt. Så det låg någonting i det här att man kunde använda den mot att bekämpa löss och annat i kreatursbåset. Men det är ju viktigt att komma ihåg att man ska isolera den verksamma substansen eftersom det finns väldigt många andra substanser i det här extraktet som inte är gynnsamma för individen som behandlas. Och det var vad det här lilla kärlet hade att berätta.